2236. Ange om ekvationen har A, två reella rötter, en reell rot, komplexa rötter. Två reella rötter betyder att vi har här. Det finns tal här. Det är inte noll. En reell rot betyder att det här är noll. Komplexa tal betyder att det här är negativ. Det var den som de vill. Så ska vi testa. Det finns säkert, ni kan se direkt, men jag väljer att berätta lite. Okej. Okay. Tar A då. Om vi har x upphöjt till 2. Vi har minus 10 där. Och minus 10 där. Alltså minus 10. Minus 10. Så får jag negativ 10. Så om jag tar roten ur till båda. Så får jag x är lika med positiv negativ. Negativ 10. Så om den här är negativ. Då får vi komplexa rot. Så A får vi C. Så skriver vi kanske bredvid. Där. C. Kan vi titta på B. Har vi P där är negativ 4. Q där är P menade jag. Förlåt. Skulle jag ha skrivit på riktigt. P är lika med negativ 4. Q är lika med 4. Så tar vi X är lika med negativ 4 dividerat med 2. Tittar där. Plus minus. P är negativ 4 dividerat med 2 i kvadrat. Minus 4. Så får jag positiv 2. 4 dividerat med 2 är 2. Jag har 2 positiva. Så får jag här också är positiv 2 upphöjt till, negativ 2 upphöjt till 2 är också 4. Minus 4. Jag behöver inte räkna nu mer. Därför att om den här är 0 så har jag bara den här. Det finns inget mer här. Då har jag bara en reell rot. Så skriver jag B här. Okej, ska vi titta på C? C. Vi ändrar penna så att ni ser. C. Så har jag, vad heter den då? Så har jag P som är negativ 4. Q som är 5. Okej. Okay. Och då använder vi exakt samma som vi har använt. Om jag kan bara höja den här då. Byta lite här. Aha, jag måste dra ner det också. Okej. Okay. Så, då har vi x är lika med negativ 4, alltså p är negativ 4, dividerat med 2, plus minus roten ur. Vi har negativ 4, dividerat med 2, en liten formel, upphöjt till 2, minus 5. Om ni vill, så jag kan bara berätta. Den här blir, det är lika bra att göra så här. Den här blir 2. Negativ, negativ blir positiv 4 dividerat med 2, 2. Plus, minus. Och det här blir 2 också, samma sak som den här. Och sen kvadrat, det blir 4. Minus 1. Och så är 5, förlåt. Och som ser ni den här, är det blir minus 1. Jag har räknat det därför att jag har skrivit minus 1 där. Men får ni att det är mindre än 0. Och då när man har mindre än 0. Då det här blir komplexa tal istället. Så den här blir. Vad säger jag här? Jo, det är också komplexa tal. Så det här måste vara C. Alltså komplexa tal. Okej. Okay. Vi tittar på D. Jag går tillbaka här.
Så. Det. Tar en annan penna. Tar vi den. Det. Så har vi x upphöjt till 2 plus 10x är lika med 0. Den här kan ni lösa antingen ni använder den här eller vad heter den? Nollproduktsmetoden där. Så får ni en x där och en x där. Ni har gemensamma faktor. X här och x här. Så utanför den så har vi x plus 10 är lika med 0. Så har vi två rött, en rot där och en till rot där. Så vi har två rötter. Så det är också A. Ni får lösa dem som ni brukar göra. Ni kan använda också PQ-formel. Förlåt för det. Så vi tittar om P är 10. Och Q är P är lika med 10. Och Q är 0. Det finns ingen Q. Så om jag sätter in den. Negativ P. Nej, negativ 10. Vad gör jag nu? Förlåt för det. Vi skulle ha negativ 10 dividerat med 2 plus minus. Det är samma sak där också. 10 dividerat med 2 upphöjt till 2. Så får jag x. Jag ska bara flytta den här. Nere där. Vi är klara med den ändå. Så är lika med 5 som är negativ plus minus. Den här är också 5 upphöjt till 2. Eller den tar ut varandra. Så är vi 5 där. Så har ni x sub 1. Negativ 5 plus 5 är 0. X sub 2. Negativ 5 minus 5 är negativ 10. Det är exakt samma om ni har löst där. Det är därför att två reella rötter.